I det här avsnittet så ska vi prata om procent. Och vi kommer inkludera att prata om andelen, delen av det hela och sen förändringsfaktorn. Men vi kommer börja med att prata lite om vad procent är. Så procent kan uttryckas både i decimal och bråkform. Så vi tittar här. Första, 1 är lika med 100%. Och varför är 1 100%? Jo, men procent, som kan skrivas så här, det betyder hundradel. Så i bråkform så är det 1 delat på 100 och i decimalform så kan det skrivas som 0,01. Så 1%, det är 1 delat på 100, det vill säga en hundradel. Så därför är 100%, det är 100 delat på 100, vilket också motsvarar 1. Och om man har andra bråktal och decimaltal, till exempel en halv, så kan det skrivas som 0,5 och det betyder också 50%. För en halv är ju hälften av 1, det vill säga hälften av 100% är 50%. Så om vi vill direkt jämföra decimaltal och procent, så om vi har 0,25 till exempel, då kan man tänka sig att man flyttar det här decimaltecknet två steg till höger. Och då får vi ju 0,25. Men eftersom nollan inte har något värde så får vi 25, vilket är 25, och sen skriver vi procent efteråt. Om man vill omvandla bråk till procent, då kan det vara lättare att omvandla bråk till decimaltal först. Till exempel om vi har 2 delat på 5. Vi vill veta vad det här är i procent. Så vi omvandlar det till decimaltal och då får vi det som 0,40. Och då om vi tänker oss att vi flyttar decimaltecknet två steg till höger, då får vi det som 40%.